Jag har gjort en provkoppling av fläkten. Vi ska se hur det fungerar nu. Vi har ju då strömbrytaren och till strömbrytaren så är det kopplat ingående 12 volt. I mitten är ju då lasten som går till fläkten. Och sen har vi då jord som dels går till fläkten, dels går till batteriet. Jorden där, den krävs bara för att jag har en lampa i den här strömbrytaren. Hade det inte varit någon lampa så hade jag inte behövt jorden. Jag har satt en säkring här närmast batteriet på plussidan. Och vi testar här nu. Sätter på den. Så där har vi den. Ja, det fungerar. Nu har jag det helt klart för mig hur det ska kopplas. Och det som är kvar nu då, det är en hållare till den här lilla rackaren. Då är det dags att fästa kåpan på fläkten. Jag kunde inte laga det där, det trixade sig för mycket så jag får täppa för det med silikon istället. Jag har märkt ut där jag vill ha upp så då. Sladdarna kommer där. Och jag sätter den med silikon därför att jag vill inte ha några glipor där det kan sugas kylluft så att säga. Lämna sladdarna så länge där. Det blir ju inte jättesnyggt men å andra sidan så är det ingenting man ska sitta och beundra. Nu ska jag då kontrollera så att ingenting ligger emot. Och nu får det inte låta någonting när jag snurrar på fläkten. Nej, och det gör det inte. Och nu har jag banne mig kommit på hur jag ska göra med strömbrytaren. Alltså hur jag ska fästa den. Jag hittade en liten kopplingsdosa som jag hade liggandes här i en låda. Och den skulle jag faktiskt kunna göra en strömbrytarhållare av. Det kommer att sitta så och det betyder det att mittkontakten den får böjas lite då så att jag får plats att fästa den här med skruven då i hållaren så. Och strömbrytaren kommer då att sitta på tvären då så här. Och jag tänker sätta den under hyllan. Här skulle jag kunna ha den. Sånt här. Någonstans. Eftersom strömbrytaren är svart så vill jag inte ha en vit hållare. Så jag ska ta och måla den här också. Svart. Men först så behöver den plastgrund. Så den svarta färgen fäster ordentligt. Tar vi lite lack på det här också. Nu får det torka. Så går vi ut och klipper gräset så länge.
Då ska vi se hur det ser ut på vinden. Här har jag inte varit uppe på 2 år tror jag. Oh, shit. Det verkar inte vara några getingar i den där. Så nu ska jag försöka ta ner det här med en kvast. Och där ligger förresten en bit flexislang kvar. Och det kommer jag behöva. Jag kan se här på isoleringen att det är något som har hänt här. Och det måste vara genom getingarnas försorg. Där kommer en liten humla framkrypande. Nej, men vad är detta? Ut med den. Wow. Oj, oj, oj. Fy fan. Det här var jag inte riktigt beredd på. Men ja, jag släpper det här just nu och fortsätter med fläkten. Då ska jag ta och blottlägga flexislangen. Det är möjligt att jag behöver göra lite justeringar här. På något sätt. Vi får se. Jag ska hämta fläkten nu och se hur den passar in. Jag kunde ju se där med en gång också att jag måste byta skruvar. Jag kan inte ha så långa skruvar utan jag tar en liten mindre variant. Försöka centrera den så bra som möjligt mot det befintliga hålet. Och där ser jag hur tätlisten sjunker in lite och då är jag nöjd där. Och så ska vi göra testet. Och det är helt knäpptyst när jag snurrar. Och sen kommer då flexislangen att sitta på där. Och jag får spänna fast den med en slangklämma. Lite försiktigt. Och sen ska det isoleras. Så är det då kablarna jag måste tänka till kring här nu och hur vi drar strömmen. Men jag ska börja med att skydda de här tunna klena kablarna med en flexislang som jag fäster med silikon. Och sen kommer det att få stå och torka innan jag fortsätter här uppe. Jag hade ju önskat att det här hålet skulle vara kanske 1 centimeter större i diameter, men jag testar. Jag hoppas det ska klara sig. Den största risken jag ser är att det blir någon slags vindbrus. Men det ger sig. Så sätter vi på den här. Då stänger vi butiken för idag.